Att rösta. Hur påverkar det egentligen vårt samhälle? Demokrati betyder ju folkstyre. Att det är vi som bestämmer. Men vi tycker uppenbarligen inte alltid lika. Så hur går det till när våra åsikter blir till beslut och nya lagar i riksdagen? Sveriges riksdag är folkvald. När vi röstar är det vi som avgör vilka partier och ledamöter som ska sitta i riksdagen. Sen är det riksdagen som utser vem som ska bli statsminister och få uppdraget att bilda regering. Det är regeringen som formar politiken och ger förslag på hur vårt land ska styras. Det gör man genom att föreslå nya lagar som sen ledamöterna bearbetar och röstar om i riksdagen. Så det är regeringen som styr Sverige, men den behöver stöd i riksdagen för att kunna genomföra sina förslag. Att vi har en riksdag och en regering som är beroende av varandra för att styra vårt land är en av grunderna i vår demokrati. Det kallas parlamentarism och i vårt statsskick. Så genom att välja ledamöter och partier till riksdagen är alla som röstar indirekt med och bestämmer både vem som ska få bilda regering och vilka av regeringens förslag som ska bli verklighet. Så fungerar demokratin i praktiken. Så det är jag som är med och bestämmer vilka de 349 ledamöterna som sitter här inne är. De representerar oss och röstar om alla olika förslag. Till exempel hur stor studiebidraget ska vara, hur mycket statlig skatt vi ska betala och vid vilken ålder man får börja övningsköra. Det är ju frågor som har stor betydelse för oss. Ett tryck här så har ledamöterna röstat. Men hur vet de vad de ska rösta? Det här är en proposition från regeringen. Den innehåller ett av tusentals förslag som riksdagen tar ställning till varje år. Att rösta och besluta om olika förslag är en central del av riksdagens roll och funktion. Det finns tre platser som är betydelsefulla när ledamöterna bestämmer sig för hur de ska rösta i olika frågor. Det börjar här, på partikansliet. De 349 ledamöterna hör till något av de partier som folket röstat in i riksdagen. Så det är partiets syn på Sveriges framtid, samhället och medborgarna som ligger till grund för det som ledamöterna debatterar för och sen röstar om i riksdagen. Ledamöterna företräder också sitt parti när de arbetar i något av riksdagens utskott. Utskotten brukar kallas riksdagens motor. Och det är här ledamöterna förbereder, diskuterar och sätter sig in i alla de frågor och förslag som riksdagen ska besluta om. Om utskotten är motorn är kammaren hjärtat. Det är här ledamöterna debatterar och röstar. Debatten är ledamöters och partiers sätt att redovisa vad de tycker i olika frågor, både inför allmänheten och i riksdagen. När en fråga har debatterats är det dags för omröstning och beslut. Arbetet i riksdagen handlar om att ta ställning till en mängd olika förslag som handlar om hur Sverige ska styras. För de folkvalda ledamöterna i riksdagen är det en viktig uppgift att se till att folkets röst genomsyrar besluten. Det betyder ju att det jag tror på och har röstat för finns med genom hela riksdagens arbete. Från partiet, sen utskotten och hela vägen till kammaren. Det är alltså här riksdagens beslut klubbas. Men vem är det som gör det? Det här är talmannen. Han är riksdagens främste företrädare. Till sin hjälp har han också tre vice talmän. Talmannen väljs av ledamöterna på riksdagens första sammanträde efter ett val. För att väljas till talman måste man sitta i riksdagen. Rollen som talman är den högsta post någon kan väljas till i Sverige. I rang står talmannen efter statschefen, men före statsministern. Talmansuppdraget är opolitiskt. Talmannen röstar eller debatterar aldrig och deltar inte i något utskottsarbete. Talmannen har uppdraget att planera och leda riksdagens arbete. Efter ett val har talmannen en central roll, att föreslå en ny statsminister som riksdagen accepterar och ge denne uppdraget att bilda regering. Så allt hänger ihop. Hur jag röstar i ett val påverkar vilka ledamöter som sitter i riksdagen och vad de beslutar. Och sen, ledamöternas beslut påverkar ju också oss och vår vardag genom nya lagar. Det är alltså så demokratin fungerar i praktiken.